Stenman på väg in för Djurgården. Samtidigt som den senaste kollisionen är under besiktning. Stenman som har ett inhopp och en start tidigare i år. Kommer att ersätta Colli. Ja, det blir så. Här har ni då situationen. Synes oprovocerat. Får han känning i vänster knät. Omar Colli och Stenman in istället.